Här är några råd till dig som är förälder till barn och unga i dessa rådande coronatider. Hur kan vi i rådande coronatider hantera vardagen, anpassa samtalen och ta hand om alla de känslor som uppstår? Här är några tips med utgångspunkt från Vägledande samspel, i CDPs åtta teman för gott samspel. När livet förändras kan det vara extra viktigt att visa att du tycker om och uppskattar ditt barn. Det kan handla om något så enkelt som ett leende eller att säga några uppskattande ord. Ditt barn kan till exempel vara bekymrat över mor och farföräldrar, andra nära och kära eller hur det ska gå med familjens ekonomi. Att då få möjlighet att dela sin oro eller komma med egna initiativ kan leda till lite mer hopp. Var därför intresserad och anpassa dig till ditt barns känslor och vilja så långt det är rimligt. Alla barn, oavsett ålder, behöver tålmodiga föräldrar som lyssnar, lugnar och tröstar. Som hjälper dem att förstå och stå ut med sina egna känslor. Sådana nära och personliga samtal är speciellt viktiga i tider av osäkerhet och oro. Ta dig därför tid att prata med ditt barn om tankar och känslor. När vi vuxna har mycket att tänka på det är det lätt att glömma bort barnen. Så glöm inte att visa uppskattning och ge beröm lite extra just nu. När antalet aktiviteter på dagsschemat minskar kan det ge mer utrymme för de fina stunderna tillsammans. Barn och unga behöver anpassad information om vad corona är och vad de själva kan göra för att hjälpa till. Om barn och ungdomar kan känna sig som en del av ett sammanhang, både i närsamhället och i världen, kan de utmaningar vi tillsammans möter vara lite lättare att hantera. Skapa så goda vardagliga rutiner som möjligt med struktur, planering och förutsägbarhet och något att se fram emot. Vi hjälps alla åt, så följ råden på folkhalssomyndigheten.se och var gärna ute mycket tillsammans med ditt barn och de unga. Vill du läsa mer om vägledande samspel så gå till www.icdp.se